Mitt namn är Charlotte. Jag är läkare. Jag är inte ung längre. Jag är mer än 67 år gammal. Vissa människor säger att min ålder är min svaghet, men jag håller inte med. Min ålder ger mig erfarenhet. Jag har träffat många patienter. Jag har sett många olika sorters smärta. En del smärta är lätt att förstå. En annan sorts smärta gömmer sig djupt inne i en människa. En morgon kom en man till min mottagning. Han såg orolig och trött ut. Jag känner mig svag, sa han. Jag är trött hela tiden. Min kropp känns konstig. Något är fel. Jag undersökte honom noggrant. Jag frågade om feber, smärta, andning, mat och sömn. Han såg rädd ut, som om han väntade på dåliga nyheter. Först trodde jag att det kanske var en liten sjukdom, så jag gav honom medicin. Ta det här, sa jag, och vila. Han nickade, tog medicinen och gick. Jag trodde att problemet skulle sluta där, men det gjorde det inte. Nästa dag kom han tillbaka. Läkare, sa han. Medicinen hjälpte inte. Jag blev förvånad. Många mindre problem blir bättre snabbt med vila och medicin. Känner du dig fortfarande likadan? Frågade jag. Ja, sa han. Ingenting har förändrats. Jag undersökte honom igen. Hans kropp visade inga tydliga tecken på sjukdom. Ingen feber. Ingen infektion. Ingen stark smärta på ett särskilt ställe. Bara samma ord. Svag. Trött. Tung. Jag gav honom en annan medicin. Jag sa åt honom att vila igen. Men innerst inne kände jag mig osäker. Något kändes inte rätt. Han gick igen. Några dagar senare kom han tillbaka för 3:e gången. Den här gången såg han ännu tröttare ut. Hans röst lät frustrerad. Läkare, jag är fortfarande sjuk, sa han. Tabletterna hjälper inte, jag behöver svar. Jag tittade tyst på honom. Då visste jag att ännu en tablett inte var svaret. Han hette Adrien. Jag frågade honom. Adrien, berätta om ditt liv. Han rynkade pannan. Mitt liv? Frågade han. Varför spelar det någon roll? Jag kom hit för att jag är sjuk. Jag sa, ibland börjar inte sjukdomen i kroppen. Ibland börjar problemet i sinnet, i hjärtat eller i sättet vi lever. Han såg förvirrad ut, men han gick inte därifrån. Så jag frågade, äter du ordentligt? Ja, svarade han. Dricker du tillräckligt med vatten? Ja. Sover du bra? Han tittade bort. Inte särskilt mycket. De 2 orden fastnade hos mig. Inte särskilt mycket. Jag lutade mig fram. Hur många timmar sover du? Han suckade.
Kanske 4 timmar, ibland mindre. Jag vaknar tidigt. Jag går och lägger mig sent. Min telefon ringer hela dagen. Min chef ringer på kvällen. Mina kunder vill ha allt snabbt. Jag dricker för mycket kaffe. Ibland glömmer jag att äta lunch. Jag lyssnade noggrant. Nu blev bilden tydligare. Den här mannen var inte bara trött, han var överbelastad. Jag frågade, hur länge har du levt så här? Han skrattade sorgset. Jag vet inte. Kanske i månader. Kanske i flera år. Det här är ett normalt liv, doktor. Nej, sa jag lugnt. Det där är inte ett normalt liv. Det är press. Han skakade på huvudet. Nej, det här är inte stress. Det är en sjukdom. Stress kan inte göra mig så här svag. Jag tittade vänligt på honom. Adrien, stress kan göra mycket mer än du tror. Den kan störa din sömn. Den kan få ditt hjärta att slå snabbare. Den kan få kroppen att kännas tung. Den kan ge dig huvudvärk. Den kan få dig att känna dig sjuk även när kroppen inte har någon sjukdom. Han stirrade på mig. Så du tror att jag bara inbillar mig? Nej, sa jag. Dina känslor är verkliga. Din svaghet är verklig. Din trötthet är verklig. Men orsaken kanske inte är en sjukdom. Orsaken kan vara ditt liv. Han blev tyst. Jag fortsatte. Du är inte galen. Du är människa. När en människa bär för mycket under för lång tid börjar kroppen tala. Din kropp ber dig att stanna upp. Han tittade ner på sina händer. För första gången sa han inte emot. Jag sa, din kropp är inte din fiende Adrien. Den varnar dig. Du lever utan pauser. Du arbetar utan vila. Du svarar på varje samtal. Du ger din energi till alla andra, men du ger ingenting tillbaka till dig själv. Han viskade, så jag är egentligen inte sjuk. Jag svarade försiktigt. Din kropp är trött, men jag ser ingen farlig sjukdom. Jag ser en man som har glömt hur man vilar. Han drog handen över ansiktet. Om det är stress, ge mig då en tablett mot stress. Jag skakade på huvudet. Det finns ingen tablett som kan ersätta sömn. Det finns ingen tablett som kan ge dig frid om ditt liv. Hela tiden tar den ifrån dig. Medicin kan hjälpa mot vissa saker, men den kan inte laga ett liv som aldrig stannar upp. Han tittade på mig med rädsla. Men jag kan inte bara sluta. Min chef behöver mig. Min familj är beroende av mig. Mina kunder förväntar sig att jag arbetar snabbt. Och vad händer om din kropp stannar åt dig? Frågade jag. Han svarade inte. Jag sa, vila är inte svaghet. Vila är återhämtning.
Till och med maskiner går sönder om de arbetar utan paus. Du är ingen maskin, Adrien. Du är en människa. Hans ögon blev mjukare. Jag trodde att starka människor bara fortsätter, sa han. Starka människor vet också när de ska stanna, svarade jag. Om du fortsätter att pressa din kropp kommer den en dag att tvinga dig att stanna. Han satt tyst. Jag kunde se att mina ord nådde fram till honom, men jag visste också att sanningen var svår att acceptera. Vissa människor vill ha medicin eftersom medicin känns enkel. Att förändra sitt liv känns svårt. Efter en lång stund talade Adrien. Kanske har du rätt, sa han långsamt. Kanske arbetar jag för mycket. Kanske har jag glömt hur man andas. Jag nickade. Det är där läkningen börjar, sa jag. Inte med ännu en tablett utan med ärlighet. Jag gav honom enkla råd. Sov mer, ät i tid, ta korta pauser. Gå ut och promenera. Stäng av telefonen på kvällen. Säg nej när kroppen är trött. Han lyssnade, men jag kände mig fortfarande orolig. För att känna till sanningen är bara det första steget. Att leva efter sanningen är svårare. När Adrien lämnade min mottagning den dagen ställde jag mig en fråga. Kommer han att förändra sitt liv? Eller kommer han att fortsätta leta efter en annan läkare, en annan tablett och ett annat svar som inte finns? Adrien satt framför mig igen. Den här gången såg hans ansikte trött ut, men hans röst var skarp. Läkare, sa han, jag har kommit hit många gånger. Du gav mig tabletter, men ingenting förändrades. Om du inte kan hjälpa mig går jag till en annan läkare. Hans ord var hårda, men jag blev inte arg. Jag kände hans rädsla. Adrien trodde att något fruktansvärt hände inne i hans kropp. Han trodde att han var allvarligt sjuk. Han ville ha ett tydligt svar. Han ville bli botad. Jag tog ett lugnt andetag. Det här var ögonblicket. Jag kunde inte ge honom ännu en tablett och skicka iväg honom. Adrien, sa jag, lyssna noga på mig. Jag tror inte att du har någon farlig sjukdom. Jag tror att ditt problem är stress. Han stirrade på mig. Stress, sa han. Det är ingenting. Stress kan inte få mig att må så här dåligt. Jag känner mig svag. Jag känner mig tom. Min kropp gör ont. Hur kan stress göra allt det? Stress är inte ingenting, sa jag. Stress är kraftfull. Den kan påverka din sömn, din mage, ditt hjärta, din andning och din energi. Den kan få hela kroppen att kännas tung. Han skakade på huvudet. Jag fortsatte. Stress är som en tyst eld. Du kanske inte ser elden, men du känner röken.
Din kropp ljuger inte för dig. Din kropp försöker varna dig. Han såg förvirrad och arg ut på samma gång. Så jag är inte sjuk, frågade han. Har jag då slösat bort min tid här? Nej, sa jag bestämt. Du har inte slösat bort din tid. Du kom hit eftersom du behövde hjälp. Men hjälpen du behöver är inte bara medicin. Du behöver förstå ditt liv. Han blev tyst. Jag sa, du är inte svag för att du känner dig trött. Du är trött för att du har varit för stark alldeles för länge. Hans ögon förändrades lite. Jag lutade mig fram. Adrien, botemedlet finns inte i en flaska. Botemedlet finns i dina val. Du måste sova. Du måste vila. Du måste sluta leva som en maskin. Hälsa är inte bara medicin. Hälsa är balans. Han tittade ner på sina händer. Så problemet är jag, viskade han. Problemet är inte vem du är, sa jag. Problemet är hur du lever. Du ger din tid till ditt arbete, din chef, dina kunder och alla runt omkring dig. Men du ger nästan ingenting till dig själv. Nu ropar din kropp, stanna innan det är för sent. Han såg rädd ut. Tänk om jag inte kan förändras, frågade han. Tänk om jag fortsätter att leva på samma sätt. Jag var tyst en stund. Det var den fråga han fruktade mest. Sedan sa jag, om du inte förändras kommer din stress att växa. Din kropp kommer att bli svagare. Ditt sinne kommer att bli tyngre. En dag kanske du inte kan arbeta alls. Han svalde hårt. Sedan sa han, men hur kan jag stanna? Min chef behöver mig. Min familj är beroende av mig. Mina vänner tror att jag är stark. Om jag vilar kommer jag att göra alla besvikna. Hans ord lät som kedjor. Jag frågade honom, varför tror du att vila är svaghet? Han svarade snabbt, för att starka män inte vilar, starka män fortsätter. Nu förstod jag det djupare problemet. Hans sjukdom var inte bara stress. Hans sjukdom var hans bild av vad styrka är. Han trodde att det betydde att misslyckas om man stannade. Så jag sa, Adrien, verklig styrka är inte att arbeta tills du går sönder. Verklig styrka är att veta när man ska stanna. Till och med det starkaste trädet kan falla om stormen aldrig tar slut. Till och med den starkaste människan kan bryta ihop om hon aldrig vilar. Han blev tyst. Sedan ställde han en fråga som jag inte väntade mig. Läkare, har du någonsin känt så här? Trodde du också att du var stark medan du höll på att gå sönder? Hans fråga berörde mig. För ett ögonblick såg jag mitt yngre jag.
Jag sa, ja, Adrien. För många år sedan arbetade jag dag och natt. Jag trodde att varje patient behövde mig hela tiden. Jag hoppade över måltider. Jag sov dåligt. Jag ignorerade min kropp. En dag började mina händer skaka. Mitt huvud kändes tomt. Jag trodde att jag var sjuk. Han lyssnade noggrant. Men det var stress, sa jag. Jag lärde mig den hårda vägen. Jag lärde mig att ett liv utan vila inte är ett hälsosamt liv. Han såg förvånad ut. Till och med du, en läkare. Ja, sa jag. Till och med jag. Jag överlevde eftersom jag till slut lyssnade. Jag förändrade mitt liv. Jag valde vila innan min kropp tvingade mig att stanna för alltid. För första gången sa Adrien inte emot. Han viskade. Hela den här tiden trodde jag att tabletter skulle rädda mig. Men kanske måste jag rädda mig själv. Jag nickade. Det är början på läkningen. Men sedan kom rädslan tillbaka i hans ansikte. Läkare, sa han. Tänk om jag vilar och förlorar mitt jobb. Tänk om jag förlorar pengar. Tänk om jag inte kan ta hand om min familj. Livet kommer att straffa mig om jag saktar ner. Jag förstod honom. Stress kommer inte bara inifrån en människa. Ibland kommer den från världen runt omkring oss. Så jag sa, du kanske inte kan stoppa allt. Ditt jobb kanske fortfarande är svårt. Dina problem kanske fortfarande finns kvar, men du kan stanna upp en liten stund. Du kan skydda din sömn. Du kan äta i tid. Du kan stänga av telefonen i en timme. Du kan säga nej ibland. Han lyssnade. Jag fortsatte. Om du vilar kanske du förlorar lite tid. Men om du går sönder kan du förlora allt. Ditt jobb, din hälsa, din inre ro, kanske till och med din familj. Hans ögon blev större. Så jag måste välja, sa han långsamt. Förlora lite nu eller förlora allt senare. Ja, sa jag. Det är valet. Han kom till mig för att få medicin, men nu hade han hittat något större. Han hade hittat sanningen och jag undrade om han skulle ha modet att följa den. Adrien satt tyst under en lång stund. Jag kunde se att mina ord var tunga för honom. Han kom till min mottagning för att få tabletter. Men nu började han förstå något djupare. Till slut talade han. Läkare, jag trodde att medicin skulle göra mig frisk, sa han. Men nu förstår jag. Tabletter kan inte förändra mitt liv. Bara jag kan förändra mitt liv. Hans röst var låg, men ärlig. Jag nickade. Du har rätt, Adrien, sa jag. Livet handlar inte bara om arbete. Livet handlar inte bara om pengar. Livet behöver balans.
Om du ger all din tid till jobbet kan du förlora din hälsa. Om du ger all din energi till stress kan du förlora din inre ro, och när hälsan och lugnet är borta kan pengar inte hjälpa särskilt mycket. Han såg bekymrad ut. Men tänk om jag saktar ner och förlorar mitt jobb, frågade han. Tänk om allt faller samman. Jag såg vänligt på honom. Fråga dig då detta, sa jag. Vad går sönder först, ditt jobb eller din kropp? Ett jobb kan ersättas, pengar kan komma tillbaka, men ditt liv kan inte ersättas. Adrian andades långsamt. Så vila är inte svaghet, sa han. Vila är överlevnad. Ja, svarade jag. Och vila är också visdom. För ett ögonblick tänkte jag på mitt eget förflutna. Jag lärde mig den här läxan på ett svårt sätt, sa jag till honom. För många år sedan arbetade jag också alldeles för mycket. Jag trodde att starka människor aldrig stannade. Men en dag orkade min kropp nästan inte mer. Det var då jag förstod sanningen. Jag överlevde eftersom jag förändrade mitt liv. Adrian tittade noggrant på mig. Så du talar inte bara utifrån böcker, sa han. Nej, svarade jag. Jag talar utifrån livet. Sedan sa han något som rörde mitt hjärta. Läkare, jag tror att du räddade mig. Inte med medicin utan med dina ord. Jag log mjukt. Ibland kan visdom läka en plats som medicin aldrig kan nå. Men sedan kom rädslan tillbaka i hans ansikte. Tänk om jag glömmer, frågade han. Tänk om jag imorgon går tillbaka till samma liv. Då ska du komma ihåg detta, sa jag. Varje morgon måste du välja igen. Du måste välja livet framför stressen. Du måste välja vila innan din kropp tvingar dig att stanna. Det kommer inte alltid att vara lätt, men valet är ditt. Adrian satte sig rakare. Då väljer jag livet, sa han. Jag ska vila. Jag ska inte vänta tills stressen förstör mig. Hans röst lät annorlunda nu. Inte hög, inte stolt, utan verkligen stark. Han var stark därför att han accepterade sina begränsningar. När han lämnade min mottagning viskade jag för mig själv. Medicin kan hjälpa kroppen, men visdom kan skydda själen. Den här berättelsen handlar inte bara om Adrian. Den handlar om många av oss. Hur ofta säger vi "jag mår bra" när vi egentligen är trötta? Hur ofta jagar vi arbete medan vår hälsa sakta lämnar oss? Vi tror att styrka betyder att göra mer och mer. Men verklig styrka är annorlunda. Verklig styrka är att veta när man ska stanna.
Vila är inte svaghet. Vila är visdom. Om vi aldrig lyssnar på vår kropp kommer kroppen en dag att tala högre. Så fråga dig själv idag. Lever jag med balans? Ger jag mig tid att vila? Eller ger jag bara tid åt arbete? Kom ihåg att livet är kort. Pengar är viktiga, men inre ro är också viktig. Arbete är viktigt, men hälsan är viktigare. Verklig styrka är inte att aldrig stanna. Verklig styrka är att veta när man ska stanna. Tack för att du tittade på hela berättelsen. Om du stannade kvar ända till slutet uppskattar jag det verkligen. Charlottes och Adriens berättelse lär oss något viktigt. Ibland behöver kroppen inte mer medicin. Ibland behöver kroppen vila, lugn och balans. Nu har jag en liten övning till dig. Dagens svenska ord är vila, rest. Skriv en enkel svensk mening i kommentarerna med ordet vila. Till exempel, jag behöver vila. Eller, vila är viktigt för hälsan. Berätta också, tycker du att vila är viktigt för ett hälsosamt liv? Ja eller nej? Om den här berättelsen hjälpte dig att träna svensk hörförståelse, prenumerera gärna på Swedishy Tales för fler enkla svenska berättelser. Fortsätt lyssna, fortsätt öva, så ses vi i nästa berättelse. Hej då!